Man slipper Filips tjat och kommer hem till slut. Since I moved in, all I do is muse and muse. Yes, we do! Dags för fredagsmys. Om det så är det sista jag gör, snart är det fredagsmys. Hoppas inte föräldrarna stör. Nu är det slut på veckan. Det är dags för fredagsmys. En soffa och ett ljus, en bord med massa gott. Man kopplar av dem ihop och Filip får en nåt. It's only misa, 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 misa. Dags för fredagsmys. Från kontor till amor. Snart är det fredagsmys. Snart har din tjejen där hon bor. Nu är det slut på veckan. Det är dags för fredagsmys. Fredagsmys?